Vi hälsar alla, speciellt radiopubliken, välkommen hit ikväll till veckosmöte. Vi ska få lyssna till en duettsång här av Inga Lill och Henry Holmberg. Men innan de sjunger så ska vi gemensamt prisa Gud. Vi tackar dig Jesus, du som är världens och individens frälsare och försonare, jag lovar dig Jesus. Tack du är ikväll Jesus, och vi får samlas omkring dig och ditt eget ord, Herre. Tack du frälsa människor Jesus, ena stund jag prisar dig. Halleluja, tack Jesus, att du är den som förmår att frälsa ur syndare, ur elände och frälsa till ett evigt liv i härlighet och ljus. Vi prisar dig för ditt heliga härliga namn. Amen, amen. Jag funnit du har ett härligt land, och för det nu min själ står överan. Där är fred och glädje underbar, ut i anden jag du skådat har. Kära vän, som än i synden går, här en nådens hälsning dig låg, att vår Jesus öppnat har en vän. Tidens tecken nu och visar klart.